i den här videon tänkte jag göra en tag och den heter The Summer Tag. Och jag blev taggad av Josefin i den här, så of course I'm gonna do it. Så vi kör. Vad är det bästa du vet med svensk sommar? Och nu kommer jag svara samma som Josefin, eller jag tror det var hon som svarade. Men det är att det aldrig blir mörkt riktigt. Det är liksom så här, man kan vara liksom klockan liksom 10 och det är fortfarande ljust. Och jag vet inte, där, jag tycker man är så, alltså man är så glad, man blir mycket piggare. Det är samma när man vaknar, liksom vaknar med ljus bara ligger in i rummet åt en tuggbad. Men, ja, ni fattar vad jag menar. Vad är dina planer för sommaren? Och nu gör jag den här lite i slutet av sommaren och den här taggen, så jag är lite efter, men... Alltså det är ju fortfarande sommarlov och då räknas det lite som sommar. Men vad jag har planerat, alltså jag har varit i Grekland. Nu ska jag iväg till min, vi hade en present till min pappa. Och typ åka iväg och kolla på någon teater eller typ sånt där. Det ska jag göra nu. Sen är det väl bara att, alltså egentligen YouTube, det är mina planer. Eller planer för resten av sommaren och hela året och allt möjligt. Men ja, det är typ det och kompisar och så. Så jag har inget sätt speciellt nu, nu har jag ändå gjort dem där. Jag har varit i Grekland och typ det viktigaste. Så, ja. Vad är ditt bästa sommarminne? Jag har många bra sommarminnen. Men en speciell som jag vet att... Jag vet inte, det var jag och min bästis som skulle åka till Danmark. Och var på ett gymnastikläger. Och liksom den veckan och de dagarna... vi åkte några dagar innan för vi skulle åka till... Malmö och lite sånt där emellan och började på hotell och lite sådär. Och då åkte vi med min tränare som jag är väldigt bra kompis med och hennes kompis. Och det var typ det roligaste jag varit med om. För de är såhär, även fast de är, vad är de? De är någon 27-28, jag vet inte. Jag vågar inte säga någonting. Men i alla fall, de var så roliga. Och vi skrattade så vi grät varenda dag. Det var hela tiden. Och sen när vi åkte den veckan då till det lägret var det var så spännande. Allting, det var liksom, ja men det hände så mycket och så var det en massa länder där och det var så språk och så. Sen var jag även på Eurogym förra året, ett gymnastikläger, så var det så här Europas gymnastiktrupper, det var ju truppgymnastik då. Så träffade man där, man tränade, man gjorde massa skoj, det var ju då det var så bra sommar, så det var ju verkligen, det var också, ja så bra, jag var massa bra. Men det är oftast när jag åkte iväg, det var de bästa sommar. Din favoritglass, och det är väl, ja, Magnum Strawberry, eller vad heter den? Jag kan visa en bild. Den är så god, man tröttnar inte på den. Nej, white chocolate. Det är vit choklad, så är det, jo, gud, åh, är så god. Favoritdryck, och det tänker jag sommardryck, liksom. Gud, jag har så många. Jag måste nog ta den här Firefly, eller vad heter den? Firefly, jag tror någonting, ni får se den här, jag har haft med den i andra tags också, men jag älskar den, jag kan inte, den är så god och så fräsch och jag älskar ju sånt verkligen, såhär lemon och massa sånt gott. Favoritplagg, och jag har många, men något nytt jag köpte innan sommaren var ju den här jumpsuiten eller playsuiten som ni såg i min haul för ett tag sedan, ni ser bilden här på den. Den är verkligen, den är så skön och det, jag älskar sånt för det är så lätt att ta på sig och så är det väldigt snyggt typ. Så att, jag kan inte begära mer. Sola eller bada? Alltså kolla här, jag har typ så här, om jag är utomlands, då är det verkligen, då orkar jag aldrig ligga och sola, jag vill bada hela tiden och göra massa grejer. Så bada väljer jag där, men i Sverige så är det så här, det är ju oftast egentligen inte så varmt. Så det går att ligga och sola utan att dö. Och då tycker jag det är så gött när man kanske ligger och fryser lite och så kommer värmen. Så ligger man och kan man ligga där och sola. Men sen så är jag, alltså jag är väl en sån som vill röra på mig och göra det. Jag gillar inte att ligga still liksom. Men ändå så, det är nog lite både och i Sverige. För det är ofta så kallt i vattnet. Så att då väljer jag hellre att sola och vara varm. Men det är ändå så här gött och, eller det är ändå, ja, kul att bada. Och det ligger lite, ja, de ligger på samma plats. Det beror på vart jag är någonstans. Semester i Sverige eller utomlands? Jag tycker att när man är liksom utomlands blir det, känns det mer som en semester. För när jag är hemma då är det så här, ja, men det kan vara vilken helg som helst på hela året. Typ så här. Jag vet inte varför, men ändå, fast jag gillar. Jag vet inte, men ah, det får nog bli utomlands också. För det,
eftersom man inte är van med den liksom oftast klimatet och lite runt om människorna och så, så känns det lite mer som semester och man provar något nytt. Så, ja, utomlands tar vi. Sista frågan är vilka du taggar till att göra den här videon. Och det är Linn Ahlborg, Du Bentish och Anne Dillström. Så skriv till dem, skriv till deras YouTube att jag har taggat dem så de gör denna innan sommaren är slut. Men jag hoppas ni gillar den här videon, så ses vi nästa. Ha det gött. Hej.